Hörrni, jag tänker vi går vidare i morgonens nyhetsflöde, för vi precis innan vi gick in här i studion så meddelar whiskytillverkaren Mackmyra att man ansöker om konkurs. Det här är eftersom att man inte har lyckats säkra tillräckliga likvida medel för att fortsätta bedriva verksamheten. Främst på kort sikt lägger de till där. Och jag ska säga att vi har varit i kontakt med bolagets TFVD Patrik Björsjö. Och han hänvisar till pressmeddelandet och hälsar att ledningen ska kämpa på. Micke, är det här oväntat eller rätt väntat? Jag har inte riktigt koll på Mackmyras finanser om jag ska vara helt ärlig. Men man kan ju bara konstatera att sen strax innan årsskiftet förra året och egentligen sen dess så är det ganska många småbolag som har haft problem att finansiera sig. De har ett negativt kassaflöde, ägarna vill inte skjuta till mer pengar, det är dyrt att låna, man kan inte låna. Då hamnar man i en sån här situation förr eller senare om man inte lyckas få ordning på det hela helt enkelt. Så jag vet inte om det var oväntat eller inte för Mackmyra. Jag har sett att det har varit en del oroande pressmeddelanden sen tidigare, men jag tycker att det man ska hålla koll på är om man äger ett riktigt litet bolag att men de här kan behöva göra en ny emission och det är inte säkert att man ens kommer kunna få in de pengarna. Det var ju en självklarhet liksom, för 3 år sedan. Då man kunde göra en riktig emission när som helst och bara ta in 20% av börsvärdet. Vi ska strax gå till börsöppning, men Erik, du hade en liten tanke om svårigheten att bedriva den här typen av whiskyföretag. Ja, men det finns ju en uppsjö små sådana här, ändå relativt etablerade svenska bolag. Men om man tittar på de enorma jättarna som är där ute med Pernod Ricard och Brown-Forman och allt vad det är. Det är klart att det är en svår uppförsbacke att försöka behålla lönsamheten i en liten verksamhet på en liten marknad jämfört med de begränsade resurserna som man ändå har jämfört med de globala jättarna och marknadsföringsmedlen som finns.